Hej och välkomna till ett avsnitt av Survival på Xplay. Så för er som inte vet vad det här är för serie så är det helt enkelt en serie där jag spelar på min offentliga server Xplay och är en vanlig spelare. Det vill säga att jag inte spelar på mitt admin-konto utan att jag har exakt samma permission som vem som helst som loggar in på den här servern. Så det är ett tag sedan vi sågs överhuvudtaget på den här kanalen. Och Det beror på två anledningar. Först och främst, jag har varit i Österrike i typ 10 dagar med massa kompisar, och skid och haft skitkul. Men jag har inte kunnat ladda upp när jag var borta och så vidare. Och Sen när jag hade varit där så blev jag jäkligt sjuk. Jag fick feber och massa grejer och var borta i typ en vecka till. Men nu är jag äntligen nästintill till frisk. Jag menar man hör kanske att jag är lite förkyld fortfarande men det börjar bättra sig och ja, förhoppningsvis så är det väl snart borta helt och hållet. Så jag är redo för att börja spela in lite igen. Så vi börjar med ett litet Survival på avsnitt Och idag så hade jag tänkt att vi ska spendera majoriteten av tiden på Towny servern Så jag har berättat om den lite grann. Jag har varit inne på den i Livet som Admin. Men jag tar och loggar in så fortsätter jag berätta. Så innan servern öppnade, när de fortfarande bara var i beta och det inte var liksom Ja, När det bara var specifika spelare som kunde ansluta till den så grundade jag tillsammans med några andra en stad. Den här staden heter Seatown och det är den som jag är just nu. Uh, för att komma hit, om du är inne på uh, Towningsservern, så skriver du bara T-Span Seatown. Kostar 10 playmynt, men det kan det vara värt. Så skriver du och då så kommer du uh, helt enkelt hit. Oj, nu kanske jag inte skulle skrivit det, för nu lärde ju komma folk hit. Men ja, uh. uh, i alla fall... Uh, Namnet, vänta jag har faktiskt FLY här för jag hade lite pengar innan jag bettade bort dem. <laughs> Nej, men Jag fick eh, typ 10.000 på något sätt. Jag tror jag körde mobbarena eller ja, något. På något sätt, jag minns inte exakt hur. Eh, så bettade jag upp mig till 100.000 samma kväll. Och sen kvällen efter så bettade jag upp mig som fasen. Så jag hade skitmycket pengar på servern. Men sen rippade jag allting. Men jag hann i alla fall köpa FLY och jag hann köpa Äh, grejerna i arbete. Så jag har fulla i och även fly. Men i alla fall, tillbaka till det jag skulle prata om. Seatown. Äh, äh, så vi grundade den här staden då och namnet ser ni ganska tydligt. Det är liksom som en liten sjöstad här inne. Det är, äh, ja, Seatown tyckte jag var ett passande namn. Jag gillade liksom att det var lite instängt här. och Det känns ganska mysigt. Så det är här vi som äger staden bor. Äh, dessa husen här, eller man ska säga hus, är inte riktigt hur man ska säga men det här är mitt område. Välkommen tillbaka från Österrike slash Melker. Tack så mycket, det var väldigt vänligt. Um, ah, eh, så vi kan ta bort den här filter, men tack så mycket eh, Så Det här huset eller det här stället ska då bli mitt hus. Eh, vi måste riva väggar här inne och sätta trä och även designa det lite bättre. Men när jag åkte till Österrike så var det i princip bara det här som var byggt. Men när jag kom tillbaka, så jag ska visa er nu, det här är, det här är riktigt sjukt. När jag kom tillbaka så hade allt det här byggt På en vecka så hade alla dessa plots liksom byggts upp. Och eh, jag blev jäkligt glad. Jag, eller, det var lite byggt här. Typ. Yale, det här är Yale här borta. Eh, eller är det här är det. Här är Yale, som man inte sköter sig så kan man bli placerad där. Eh, men eh, så när jag kom tillbaka så var det liksom det här byggt. Så jag tyckte att eh, ja, det var riktigt nice. Och, eh, folk liksom hade fått lite liv i... Eh, i staden. Så jag hade tänkt att vi ska fortsätta lite på mitt ställe där nere i det här avsnittet och sen så ska jag även berätta hur ni gör för att komma med i den här staden eh, och för att liksom få en egen plott här. Eh, så jag vet inte riktigt om där är så många plots lediga. Du ser i chatten nere till vänster kan man se om det går att köpa en plott. Eh, men det, ja, nej, for sale noll. Playmint, det var ju billigt. Eh, men vi kommer att fixa fler plots. Eh, jag kanske fixar det ikväll så att det väl finns när. Eh, ni ser här är massa lediga plots här. Eh, dock är det inte så att man kan köpa dem än. Men det man, det man gör för att gå med i staden det är att du snackar med någon av oss som, eh, som liksom äger staden. Det är några stycken. Du kan bara logga in på eh, på servern och sen skriva t-spawn C-town och så komma hit och sen så kan du skriva lite i chatten så kanske det är någon online som kan bjuda in dig i staden. Vi har inte så höga krav för att väl bli inbjuden men sen för att köpa en plott så kostar lite in-game pengar som man måste ha och så. Men vi kan säkert fixa någonting så kom hit och hör med någon ur ledningen så kanske ni kan bli inbjudna. Och För er som inte har någon aning om hur Towny överhuvudtaget fungerar så det är typ markvärlden fast man kan göra större städer. Alltså man kan göra Ja, Man kan göra städer istället för att använda markpluginet. Äh, så här är min storage. Jag minns inte hur mycket som var i livet som admin avsnittet men som ni ser så. Ähm, ja, Lite grejer finns här, inte jättemycket. Äh, jag har inte spelat jättemycket på townen eftersom att när servern var i beta så var jag liksom tvungen att ha hand om själva servern och så vidare. Äh, men jag tycker att vi kan ta och gräva ut lite här och äh, liksom få det lite mysigt. Eller vi... vi... Vi börjar med att ta bort stenen och så sätter vi trä istället så att man liksom känner att det här är ett, ett hem istället för att liksom vara en grotta som det är nu. Det är inte så jäkla mysigt. Um, annars så tycker jag att, eller jag har planerat för dagens avsnitt att bli ett litet sånt här old school när man bara liksom sitter och snackar och uh, har det mysigt och bara liksom inte planerar någonting inför avsnittet För det var länge sedan jag gjorde ett avsnitt där jag bara pratade från hjärtat och Liksom inte hade en lapp med ett manus bredvid mig. För det har liksom blivit så eftersom att de senaste avsnitten jag laddat upp på kanalen har varit ganska så informativa. Alltså livet som admin avsnitten har jag behövt berätta mycket om servern och så vidare. Men nu när servern egentligen är öppen och man liksom kan chilla lite så behövs inte det. Det behöver inte vara riktigt lika informativt längre. Utan det kan mer återgå till det gamla vanliga där bara sitta och prata lite om livet och så vidare. Så ska se här, vi har inte jättemycket trä. Men det bör räcka till väggarna. Så jag tycker att vi kör bara rent ren trä till att börja med. Sen kan jag gå in och dekorera lite senare. För jag gillar inte att dekorera liksom i videor. Eller ja, i sådana fall pausar jag videon. Vänta, vad är det här? What? What? Så de har byggt typ... Okej, okay, jag fattar vad de har gjort. För innan var det helt öppet här. Så det de har gjort är helt enkelt att För när de byggde den här sidan här så ville de inte ha det här berget längre. Eller de ville inte ha det öppet här så de byggde det här berget istället. Och så har de byggt det lite snyggt där för att mitt glas ska All right. Men det är egentligen jäkligt bra för att ifall jag någon gång vill expandera i framtiden så kan jag bara öppna upp här så är det här området mitt. Liksom. Skitbra. Um, men ja, om vi kan ta och prata lite om uh, mig då. Det känns liksom som att det var ett tag sedan jag laddade upp och ni kan inte riktigt känna mig på samma sätt som ni kände mig förr i tiden. Så jag kan berätta lite vad jag gör om dagarna numera. Uh, och uh, helt enkelt hur jag mår och så vidare. Eh, så just nu så har jag en <laughs> jäkligt chill, jag ska inte ljuga. Jag, jag spelar typ ganska mycket PS4-spel. Jag, eh, oh, jag håller ju på med XBli också lite grann och liksom svarar på mails eller eh, eh, har staffmöten och utvecklar grejer och sånt. Så det, det är en grej som är lite produktivt som jag gör. Men annars så har jag det ganska chill. Jag har ju sagt att, eller för er som har missat det så har jag just nu ett sabbatsår. Det betyder att jag inte går i skolan. Och det betyder helt enkelt att jag får göra i princip vad jag vill med min tid. Äh, vänta jag ska höja ljudet lite grann. Så det, det betyder helt enkelt att jag har ett år efter gymnasiet nu där jag bara tar det lugnt innan jag ska börja plugga på universitet. Och jag har lagt upp några videos på min andra kanal Simon Erlandsson. Jag kan länka den i beskrivningen. Eh, där jag liksom har pratat om detta. Men jag tror att en, en, det ändå är rätt många som missat det. För det är rätt många som frågar Simon, vad gör egentligen dagarna du egentligen om dagarna? Går du i skolan eller har du det bara chill? Och, eh, ja, jag kommer ha ett år, eller ja, sen, sen i augusti är det ett år där jag bara basically inte gör någonting. Och eh, Hittills har det varit jäkligt skönt. Alltså jag känner fortfarande att... Så jag börjar känna lite att eh, jag borde göra någonting vettigt med mitt liv. Men det känns ändå som att eh, det här året kommer att hjälpa sen för att när jag väl börjar plugga så kommer jag liksom vara utvilad och jag kommer att eh, förhoppningsvis klara av alla studier liksom i, ett bra, i en bra takt och slippa få massa omtänter och omprov och så vidare. Eh, men vad jag egentligen gör är att jag typ vaknar eh, runt... Jag försöker vakna så tidigt som möjligt men i och med att man liksom inte har något krav på att gå upp så kan det bli att man sover ganska länge. Men jag försöker att vakna runt eh, 10 till 12 i alla fall varje dag. Sen käka frukost och sen bara typ chilla. Jag spelar rätt mycket PS4-spel. Har ni tips på några PS4-spel som ni tycker är bra? Får ni gärna skriva dem i kommentarerna så kanske jag kan ta och spela lite av dem. Men jag spelar liksom många single player-spel och campaign-spel. Typ Uncharted och eh, lite sådana grejer. Sen har jag läst lite böcker och ja. Alltså det, det låter ganska chill och det är jäkligt chill, jag ska inte ljuga. ojsa, mitt Minecraft laggade till lite grann. Men vi är tillbaka nu så eh, jag fixar nu har vi fixat inredningen lite, vi fixar taket med. Och sen så frågan är om man ska ha... Alltså vad är det egentligen man behöver ha i ett sånt här hus? Storage är givet, det kommer jag ju ha här nere. Jag kommer fixa till, vi måste göra det mer sorterat. Alltså att vi har massvis med kistor som alla innehåller... Äh, vänta vad ska jag göra? Terrakotta? Ingen aning vad han menar med det där men äh, vi behöver ha mer kistor och sen så jag har jag liksom skrivit random skit, trä, enchantade böcker, diamonds and nice shit. Ja, alltså det är, egentligen räcker det men vi vill ha, behöva fler kistor och äh, även fixa till det här men jag, jag känner att Just nu så tar vi och gör något annat, vi har inte så jättemycket tid kvar. så Jag kommer att göra lite off camera och sen så i nästa avsnitt visar jag resultatet. Så jag ska jobba lite på det huset där nere och sen även att vi ska fixa fler För jag vill... Alltså Det är, är kul när det är många i staden, så nu är liksom... man ser ändå att det är lite folk här och det är liksom det som gör att um att en stad känns rolig att vara i. Så jag försöker få hit lite folk. Så spelar du på x eller vill börja spela och Så vidare, i den beskrivningen. Så spela gärna och bygg i Sea Town sen när, ni, när du har fått lite pengar och har råd med det. <coughs> Ursäkta, jag är fortfarande lite sjuk. Um, vi kan gå in och kika lite på mark. För jag har ju faktiskt en mark där. Uh, slash home. You need to start building something, mates. Yeah, I need to start building something. Men um, mark känner jag att det är så jäkla mycket folk här och jag bygger hellre i Towning. Uh, men vi kanske kan bygga någonting här. Vi har ju trots allt en laddad chunk. Eller vill du veta vad vi kan göra? I och med att vi har en chunk som är så jäkla nära span så kan vi faktiskt ta och sälja den och använda pengarna för gamla i nästa avsnitt. Det är lite roligare. Så vi tar och skriver slash... Vänta nu ska jag tänka här. Slash claim for sale. Vad ska vi sälja den för? Vad, vad tror du man kan få? Två och en halv miljon. Tror du man kan få det för en... Eh, vad är det då? Eh, chunk for sale är det. Du behöver äga, äga minst två chunks. Jaha. Just det, är för, för att man inte ska kunna abusa systemet och få massa gratis gratischanser och så vidare. Så vi kan ta och... Eh, har jag fly här? Nej, tjase. Jag skulle ha <laughs> köpt FLY när jag var så jäkla rik. Men jag köpte tydligen aldrig det i markvallen. Det var ju lite dumt. Äh, äh, Skit samma, vi gör det i nästa avsnitt. Vi får fixa så att äh, den där shanken säljs. Äh, så det vi kan göra nu med de sista två minuterna är att gå och gambla lite i STAD. För alltså gambling är typ det jag tycker är roligast på x kan äh, Kanske inte jättebra egentligen, men det är kul. De här slottmaskinerna, jag vet inte, vi kör lite pengar i dem. För er som inte har sett mitt förra liv som mud så är det här liksom nytt. Att du kan gå hit och så köper du och sen så snurrar det så här som på båtar och sen om du får två eller tre lika så får du vinst. Nej, den missar. Nu verkar jag inte vinna någonting här. Eller? Nej. Den, var, den rippade. Men du kan vinna alltså riktigt, riktigt mycket. Du kan som högst vinna 36 gånger om du får tre diamanter. Och jag menar, eh, även om du lägger in lite pengar så 36 gånger pengarna blir ju sjukt mycket. Och sen så tillsammans, förutom de 36 gångerna så finns det ju massa vinstchanser du kan få. Men jag fick ingenting nu så jag tycker att vi går och kollar. Är det någon som kör jackpoten? För det brukar vara rätt roligt att... Nej, äh, någon har lagt in 500, sp oh, äh, 500 spänn, men mer än så var det inte. Så vi kör en double or nothing. 5000. Okej, okay. let's go. Alltså. Jag skulle ha filmat den kvällen för det var helt sjukt. Alltså Jag gick från 10 000 till 100 000 en kväll. Sen nästa kväll gick jag från typ 100.000 till 5 miljoner eller något sånt. Nice. Nu vann jag denna. Så nu har jag lite mer pengar och gamla bort här. Men jag <laughs> har egentligen alla tools vändningar så Men det var någon som satte igång en booster i arbete. Så nu ser jag alla Diamond tools. och jäklar det hackar till lite grann. Um, men vi tar och uh, vad ska vi ta. Vad grävare. Det är ganska chill. Det är bara gräver då så gör du inget mer än det. Uh, så när, kolla, när, det, när det sätts igång booster så kommer det in så jäkla mycket folk. Liksom det är 38 inne nu. Normalt sett brukar det vara typ 10 inne på arbete. Um, men ja, jag, jag känner att till nästa avsnitt så kommer jag bygga lite i Tawny. Och så har jag någonting att visa upp där. Och jag känner även att jag ska börja ha lite, eller vi kanske gör så att i nästa avsnitt så bygger jag lite, klipper lite och sen så gör jag så helt enkelt. Det här var mer en liten informationsvideo eller uppdateringsvideo om var jag har varit och vad som kommer hända på kanalen och så vidare. Så nu kommer det börja komma videos lite oftare. Jag säger inte att det kommer komma videos varje dag för det kommer jag definitivt inte göra. Men det kommer inte vara liksom en månad mellan varje video ska jag försöka i alla fall. Eh, sen så kan ni också ta och ställa lite frågor. Eh, ställ frågor i kommentarsfältet så kan jag ta och svara på det i nästa survival på Xplay avsnitt. Om ni har några tips på vad jag kan prata om i de här avsnitten, liksom samtalsämnen eh, eller eh, Någonting ni vill veta om mig helt enkelt. Jag har liksom försökt ändå prata lite här och berätta vad jag gör om dagarna. Och så. Eh, för det är rätt många som har undrat det. Och ska väl vara helt ärlig så inte jättemycket. Spelar spel och sover. Typ. Kollar serier också. Det kan jag glömma att säga. Kollat rätt mycket serier och sen läst lite böcker. Och så. Har ni tips på samtalsämnen som ni vill ha i nästa video så skriv in en kommentar. Uh, och så tar vi och ses i nästa video helt enkelt. Uh, jo, nej, även, även gärna även C-townen. Uh, Gå in där och sen hör med någon om någon kan invita dig. Uh, annars får han så bra. Så uh, ses vi i nästa video. Kommer jag att tumma upp videon om ni har gillat videon och kommenterar något kul. Uh, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det så bra och uh, hejdå.